Välkommen till ett nytt avsnitt. Jag är ute och springer i Hagaparken. Superfin dag alltså, superhärligt. När jag avslutade min elitkarriär 2019 så satte jag upp ett litet mål. Och det var att jag inte skulle ha sett mitt bäst före datum, utan att jag skulle fortsätta hålla igång träningen, hålla formen och kanske även förhoppningsvis kunna prestera ännu bättre. Och det ska vi ta reda lite på i det här avsnittet, hur det har gått. Jag ska göra ett fystest, ett tröskel och ett maxtest, löpning. Så häng på. Ja. Det är måndag morgon och jag har faktiskt på väg till fystester. Jag ska in till Heart 54 där Activitus håller lite testcenter. Och där ska jag köra både tröskeltest och VO2 max-test. Tröskeltestet är för att få ut sina pulsvärden när man kör på lågintensivt intervaller, de olika nivåerna. VO2 maxet, det är för att få din syreupptagningsvåga. Och ja, som sagt, det är väl ett testvärde hur bra kondition man har för tillfället. Det är sånt där man innan har varit sjukt nervös för att ha gjort. Jag har gjort ganska många genom åren, men nu måste det vara säkert 4 år sedan jag gjorde det senast. Så det ska vara kul att testa igen. Nu har man inte lika mycket press, så det ska bara vara kul. Ett bra träningspass bara. Så vi drar över till Heart Rate 4 och hoppas vi drar igång med testerna snart. Det här är vår test Activitus och det här löpandet, det här vi kommer köra. Som sagt, ett tröskeltest som kommer ligga runt kanske 30 minuter där man börjar successivt värma upp och sen stegvis öka hastigheten för att då få ut dina pulsvärden, alltså allt från lågintensiva trösklar upp till vart dina pulsnivåer går, vilket gör att du kan optimera träningen bättre framåt. Så det kommer jävligt kul, och sen efter det vila lite och ett maxtest. Så här kör vi. Vi har Axel med oss här. Så på bandet och börja. Så nu går det. Där har vi tröskeln testet gjort. Känns att det funkar bra. Jag ska visa lite kurvor och pulser senare, men nu är det jobbigt. Kommer på med mask och syreupptag och maxtest. Mycket bra. Jobba på, Matte. Jobba på, jobba på, jobba på. Mycket bra, Li. Nästa ökning, 15 sekunder. Bra jobbat. Kom igen, Matte. Kom igen. Kom igen. Jobba på. Jobbigt. Vi överlevde även maxtestet. Det blir ju grisigt alltså. Jag tror det blev, vi värmde upp några minuter och sen är det ju 7-8 minuter. Full on, riktigt jobbigt mentalt, men skönt, nu har vi gjort testerna, får vi se lite vad de visar för resultat. Axel ger tummen upp i alla fall, så det är bra, ska jag berätta mer sen. Ändå lite trött, men jäkligt kul och skönt att ha gjort testerna. Jag kommer få ett mail med värdena lite bättre så kan jag gå igenom och visa, men det såg jäkligt fint ut. Haft, tror träningen är jätteeffekt. Pulskurvorna såg bra ut, men som sagt, vi går in på det närmare när jag fått mejl och siffrorna kan visa och förklara lite bättre. Men jag skulle ändå tipsa er, för ni gillar träna och tränar mycket, så är det kul att göra fystester. Framförallt de här tröskeltesterna, när du får ut pulskurvorna för att veta och kunna styra din träning bättre. För det är många som bara försöker måfå och inte har noll koll alls, och särskilt de här alla gymklasser som är baserade på pulszoner. Och bara man går på så här uppskattning från maxpuls vid minus ålder, så kan det faktiskt vara kul. Så Activitus, som då håller till här vid Heart 54 in i stan eller ute på Haga, de gör ju massa olika tester, så spana in där. Det är roligt för att utveckla sin träning. Svettig, härlig, efter en skön löptur. Det var löpturen ni såg i början av avsnittet i Hagaparken. Det blev 12 km, lågintensivt, skönt efter nya pulserna som jag fick på testet. För nu har jag fått testvärdena, så jag ska ta en snabb dusch, slänga i mig lite mat. Och sen ska jag sätta mig och visa dem för dig.
Som jag nämnde tidigare har jag fått testvärdena från test jag gjorde tidigare i veckan. Men det jag nämnde i början av videon, mitt mål jag hade när jag slutade min aktiva karriär, att jag inte skulle ha sett mitt bäst före datum. Lite töntig och svår att mäta. Men för mig var det ett sätt att känna så här: jag vill fortsätta träna, vara i form och känna att jag någon gång framåt skulle kunna prestera liknande saker som jag gjort tidigare i många fysiska aktiviteter. Jag visste inte då att jag skulle fastna och hålla på med massa konditionsgrejer och långdistansgrejer, men ändå kul att se tillbaka. Och därför var det lite kul att göra test nu också, för att kunna jämföra lite test jag har gjort tidigare när jag var aktiv. Men som sagt, att prata om och vara bättre tränad nu eller då, det är svårt för att man ser en helhetsbild. För när man var aktiv så har man en helhetsbild. Man var både stark, man var explosiv, man hade rörlighet, konditionen. Så helhetsbilden är svår att mäta. Men för att vi bara skulle slå ner emot konditionen. Konditionen var ändå något som var en av mina starka sidor när jag var aktiv. Så om vi då riktar emot det och plockar ut lite tal därifrån, som vi nu kan jämföra, så koncentrerar vi oss kring det. Och som sagt, ser du hur jag har hållit med sedan 2019. Jag hittade lite gamla tester från både 2016, 17, 18 och även 13. Men det jag fick fram nu, för att vi börjar med maxtestet och V2-maxet, så hade jag nu ett testvärde på 60. Jag hade ett syretag på 5,13 liter per minut. Och när jag då tittade tillbaka så var det här värdet faktiskt bättre än både jag hade 2017 och 18. Bägge dessa år hade jag typ hög 59 i testvärde och jag hade ett syreupptag på strax under det jag hade nu. Jag hade bland annat på 5,13 liter per minut och 5,01 liter per minut. Dock 2016 hade jag ett testvärde på strax över 62 och ett syreupptag på 5,33 liter per minut. Så då var det bättre. Men det jag presterar i måndags är bättre än både 2017 och 18. Så mitt bäst före datum har inte varit, och förhoppningsvis ska jag fortsätta kunna prestera de nivåerna och kanske till och med bli ännu bättre. Det hade varit kul. Kanske inte helt realistiskt, för det krävs en hel del träning, men kanske ska ha det som målbild och kunna fortsätta utvecklas. Men sen som sagt, är det en helhetsbild och det är svårt att mäta form då och nu. Nu fokuserar jag mer på enbart konditionen. Man har tappat mycket del av styrka, rörlighet, explosivitet. De här maxbelastningarna som man behövde klara av när man åkte slalom och man kastade sig mellan portar på is. Alltså det är något jag skulle dö av i ryggen idag. Man har lite annan när man åker puder. Lite mer på feeling och det är lite mjukare och skönare känsla. Så man kanske inte ska jämföra alla planen. För det jag har gjort senaste åren är ju att ha lagt mycket, mycket mer tid på kondition och framförallt lågintensiv och längre distanser, vilket har varit en process för mig att vänja mig med, eftersom jag tidigare på mycket kortare, intensivare grejer. Märker fortfarande att kroppen anpassar sig och kan bli bättre på det. Men det här ser man också på de andra testerna jag gjorde, vilket då är tröskeltestet, där man får upp mer mina pulszoner, vart mina olika gränser för just lågintensiv träning går, eller mina tröskelvärden, där då mjölksyrtröskeln ligger och man kanske ska ligga när man kör intervaller. De här var också kul att se, för man ser att mycket av den lågintensiva träningen har gett effekt framförallt på den aeroba tröskeln. Och den aeroba tröskeln är då som sagt den lågintensiva zonen där man ligger och kör långpass. Och där man då ska kanske anpassa sig för att man vill köra långa lopp, ja, men som cykla Vättern, Maran, långa trailrunning lopp. Och här hade jag flyttat den något, för att titta bakom på tidigare värden där den har legat på 132 i puls och nu låg på 136 i puls. Det som dock var kul att se var att den i tempo låg på 4.35 fart minuter per kilometer, vilket, det här var ju löpande helt platt, vilket är lite snabbt tror jag. Jag skulle mer säga att den har börjat smyga under en bit under 5, men det här är stor skillnad mot när jag låg och körde i våras, passen där den har legat strax över 5. Så det här var kul att se. Det kan göra att nu att jag kan trycka på lite hårdare utan att gå över den lågintensiva tröskeln på de lågintensiva passen. Vilket är grymt att veta för att just anpassa träningen och ligga därefter. Så det ska jag ta med mig och fortsätta jobba på. Den anaeroba tröskeln, alltså mjölksyretröskeln, som sagt, där man vill ligga och pusha och trycka när man kör intervaller kring de nivåerna.
Den hade väl inte ändrats lika mycket. Jag har inte lagt lika mycket tid och fokus på just de här nivåerna. Jag tror för mig hade den ändrats en pulsslag från 159 tidigare till 160 nu. Men dock låg farten på 3,45 minuter per kilometer fart, vilket är jäkligt snabbt. Vilket tyder på att jag kanske har ännu bättre tider på milen ifall jag skulle fortsätta träna kring de här farterna. Så nog om mina tester, testvärden. Det jag bara ska säga och sagt innan, fall ni tränar mycket, tycker det är roligt, så kan det faktiskt vara kul att göra ett fystest bara för att få lite bättre förståelse hur du ligger och hur du kan göra för att kanske optimera och anpassa din träning bättre. Jag gjorde dem ju på Activities nu. De har jättemycket olika testpaket och roliga grejer, både för man springer, cyklar och i längd. Så spana in där och kolla. Nu är det nästa för man ska göra sån här till våren, för man ska börja cykla lite mer igen. Då borde man göra det för cykling också. För det kan se lite annorlunda ut. Oftast på cykling brukar man generellt säga att man ska dra av 10 pulsslag. Det beror på hur van man är att cykla och liknande. Men att det varierar i alla fall, kan man säga. Så där, jag har sett på den här. Ni har säkert sett att jag börjar använda lite de trådlösa mäckarna igen. Jag köpte ju dem förra året, men har varit dåligt på att använda. Men det blir ju bättre ljus, så jag borde faktiskt använda dem lite mer. Ni såg också att cykeln stod bakom här hela tiden vi pratade. Jag har flera gånger sagt att jag cyklar för lite. Det jag ska göra nu, här står ju lite för långt ner, men här står ju även trainen. Men eftersom jag har nya växlar på den här mot, jämfört med cykeln förra året, så måste jag byta. Ja, men så måste jag byta och anpassa den här till de nya SRAM-växlarna. Annars hade jag ju varit på cykeln och gjort några pass inomhus, men det har gjort att jag dragit med. Inte att det verkar svårt, men det verkar lite jobbigt. För det hade varit kul att haft cykeln på trainen och bara kunna göra lite pass då och då. Perfekt sitta framför tvn, snurra lite. Det är även funderat på att ha sagt tidigare också. De här kan ju sätta på grövre graveldäck på. Och det hade nog varit bra att köpt nu, för då skulle man kunna göra den här pass nu när löven faller, det blir lite mer stökigt väder. Och sen inför våren har man det, när de väl inte hunnit putsa upp gatorna. Så det är kanske ett mission ska göra. Köpa grövre graveldäck och fixa så jag kan använda trainen. Jag har bara varit lite för slö. Men hörni, nog om allt det här. Jag tänkte runda av det här avsnittet. Det är kul att träna, det är kul att bli trött. Så ett fystest är också ganska roligt faktiskt, även fast det är mentalt lite jobbigt. Men hörni, tack igen för att ni tittar. Och om ni inte redan gillar eller prenumererar på kanalen, gör det. Det vore kul. Vi ses snart igen. Tja!